Right, Erik sitter ner och väntar på mig i bilen så att vi springer ner. Kolla! Här är bilen! Hej! Hej! Vart ska vi? Stocksund, rakt fram. För er som inte vet så var vi i Lofoten i somras och spelade in actionsportgrejer. Och vi ska till Adnan och hämta klippen från det. Han har ju släppt några trailers. Vi gjorde en video om när vi berättar mer om vad vi gjorde där i Lofoten. Och den kan ni se här. Ja, eller vi länkar den. Ja, i beskrivningen. Ja. Jag har fått ett par längdskidor. Har du? Ja. Av vem då? Vårfar. Ja, väl satan, vilka racer. Vad är det? Han ska vara på Vasaloppet. Nu går vi in till Adam. What's up? Hej. Fan, vilken ära att få Skata Boys på besök så här en fredags förmiddag. Var är det då? Ja, det vet katten. Vill se. Berätta lite om Adam. Då står vi här i Casa de Holm. Jag ska berätta lite om hur det går med Chasing the Elements. Jag drog då igång projektet. Nu sitter vi med en jävla massa material som ni boys, Skata Boys, har filmat. Fantastiskt material. Och vi försöker sy ihop det till någonting riktigt, riktigt bra. Och vi har hamnat på två filmfestivaler än så länge. En i Irland. Förutom det är målet att en plattform där vi kan visa filmen och faktiskt inspirera människor att komma ut i naturen. Så ha liksom, ta ut dem. Paddla, SUP eller kajak eller bara spela brännboll på en öppen yta. Ska vi öppna din drönare nu? Oh, just det. Så jag har precis kommit hem från Genève. Och samma morgon som jag skulle åka då, så hade precis den nya Mavericks-drönaren anlänt till flygplatsen. Till flygplatsen? Du var där du köpte den? Så jag gick förbi. Det var liksom 10 minuter innan jag skulle hoppa på flyget så såg jag den stå där. Jag var ungefär som en gloria där. Bara... Så då så kunde jag inte hålla mig så jag slog till. Jag vet bara, kolla, här är den. Shit. Nej gud, vad liten den är. Jag har inte sett den. Vi måste köpa en sån här. Det här är jättebra vloggkompliment. Exakt. Och bara, alltså, den här kan man ju ha med sig hela tiden. Ska vi göra så att vi lär oss hur man flyger med? Den här lilla grejen, den vill inte samarbeta. Och snart kommer Carl. Och då kan vi inte försöka längre. Nej. Vi har fan en kvart på oss. Hallå? Ja. Kan man få lite hjälp här eller? Jag är på Management. Optimized gimbal calibration. Det går otroligt långsamt. Men varför måste man uppdatera den? Men det behövde vi också göra med våran första gången. Ja. Nej, man köper en helt ny och sen ska man uppdatera. Hittills har jag annars allting varit väldigt bra. Men det här suger i pung. Ja. 2%. Fast det går ju fortfarande inte så snabbt. Alltså. Fortsätter den här takten så kommer vi inte lyckas flyga. Okej, okay, kör då! Ja, fasiken, vi hann inte. Adam behövde åka iväg och hämta en vattenskoter som hans kompis precis har köpt för något projekt han ska göra. Och om ni undrar lite mer vem Adam är så lägger vi en Instagram här. Ja, Instagram-länk. Vi överför fortfarande klippen, det är 4 timmar kvar. Och vad gör vi mer? Jag börjar bli hungrig, jag tror vi åker äta mat. Alrighty. Okej, vi hamnar på McDonald's då. Jag vill ha 2... Hälsofood.se. 2 dubbel cheeseburger naturell, 1 cheeseburger naturell, en mellan pommes frites och vatten. Men gud, hur mycket ska du äta? Jag tror det här var bara typ... Okej, 2 naturella dubbel cheese, mellan pommes frites, 1 naturell cheese, 1 vatten. Nu har vi fått vår hamburger. Ja, och vet ni vad vi ska göra nu? Vi ska åka och kolla på banan som vi ska tävla på imorgon. 7 hamburgare. Nej men Oskar, men nu ska vi väl testa några av hindren. Ska vi testa några av hindren? Ja. Åh herregud, då måste vi ta oss upp. Vi är ju verkligen utrustade för den här tävlingen just nu. Vi kommer fram till första hindret. Det är höstack, spåsar. Det är höbalar. Höbalar. Ja, man ska nog klättra upp på dem. Ja. Åh shit! Jävlar vad halt det är! Jag kommer inte ens upp för den här lilla backen. Nu har vi tagit oss ut i en skidbacke, Erik. De har hopp. Oj, de har en padd. Åh, han gjorde 360. Oj, oj, oj. Vi har skidåkare i backen.
Jag vill se något coolt. Han åker. Åh, bra rail slide. All right, kör! Nu blir det backflip. Oj! Snyggt! Stockholmarna kan också åka skidor. Ja, stockholmarna. Det är också stockholmare, men ja, ja. Stockholmarna kan. Får vi se vad som händer. Åh, 360! Woo! Wow! Oh, här har vi sista hindret. Spiderhindret. Vår sponsor. Ska jag fråga om vi får testa? Får man testa? Vad tror du? Ska du vara med? Nej. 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 Jag grabbar med kameror här som vill typ klättra på en klättervägg, tror jag. Ja. Här är för jag. Häng kvar. Bara en stund så ska vi bara dröja en skruv här. Ska vi veta vilka väggar ni kan köra på. All right. Och sen går man på stegarna eller går man? Ja, precis. Gå på stegarna. Deltagare är redo. Jag är redo. Då kör vi. Oj, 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 nu ser vi att han klättrar upp för spindelväggen som en spindel. Shit. Det ser spännande ut. Överstegen. Oj, oj, oj. Ja, nu står vi här vid en slackline över is och vatten. Nu, vi får inte ramla in nu, för nu Nej, har vi du får mobiler. Inte ramla in. Okej, Erik, show us your skills. Vad händer om man ramlar in? Oj, oj, oj! Kom igen, skynda Oskar! Jag brottar mig över, jag måste över igen! Nu är det action! Kom igen, spring då! Ja, men det går inte så fort! Kom igen då, Erik! Kom igen då! Kom igen då, Erik! Kom igen! Ah, kom igen då, Erik! Skynda er! Kör, kör! Jag hittade dig under! Och sen... Va? Nej, jag vet inte! Du ska över! Jag ska över, jag ska över! Här ska jag inte klättra upp på! Men du ska ju över! Ska jag över? Från... Ah, god, Erik! Hörru, din jävla tomte! Du ska inte under här, utan du ska ju runt den och sen över den. Ja! Kör! Kom igen! Akta dig! Du klarar det. Du måste över. Jag har inga bra skor för att hoppa ner här. Okej. Ja, men då pausar vi där. Vänta, det kommer säkert någon till här. Vi fortsätter. Nej, jag tror vi mötte största hindret. Vattenpölen! Okej. Okej, vi måste... Nej, ska du hoppa? Kom igen! Kom igen! Kom igen! In i rören! In i rören! Nej, inte in i rören! Han fartar över rören! Ja, men jag tror att det där var allt för... Denna... Nu går vi in i mål! Nu är vi in i mål! Mål! Kom igen, Erik! Vi är snart i mål! Vi har ett hinder! Nej, men fasiken, de här vattenpölarna! Åh, snyggt! Klara vattenpölen! Boom. Kom igen då! Den rak sträckan! Kom igen, Erik! Kom igen! Och det är gol! Man står här helt ensam för att såklart jag är etta. Etta av alla. Ja, det var jubel. Hör jubel. Ja. Jag kollar på publiken där. Bravo. Mamma står redan där och väntar på mig. Ja, men det här var väl allt för denna springningstur. Imorgon så blir det på riktigt. Men vad gör vi nu då, Erik? Nu ska vi tillbaka till Adam och hämta klippen. Yes. Så vi snurrar hem till Adam. Snurr på tre, 1, 2, 3. Okej. Åh, nu står vi här, Adam. Är du redo för att flyga? Ska du inte starta? Vad menar du? Du kanske inte startar här. Kanske lite tajt att starta här första gången. Men jag har ju flygit drönare förut. Okay. Inte en sån här, men... Och den har GPS och allt. Åh, jävlar, nu flyger den. Nej, Mr. Mavic. Teleporterar vi oss hem? Yes, för överföringen är klar. Ja, men då flyger vi. 1, 2, 3. Oj. Oh, yes. Tillbaka hem. Skönt. Men, nu måste jag verkligen hinna packa. För jag måste redigera klart vloggen. Och så måste den upp på YouTube. Och för imorgon så är det ju Everest Challenge. Så jag måste hinna sova också. Så att jag är pigg imorgon. Inför tävlingen. Så att jag måste tyvärr avsluta nu. Men det har varit sjukt kul att ni kollade. Så syns vi imorgon. Och då jädrar, då blir det Everest Challenge. Boom! Glöm inte att subscriba, gilla och kommentera. Så syns vi imorgon. Hej då!